Ja, den närmaste timmen så ska vi fokusera på den katastrof som just nu utspelar sig då miljontals flyktingar flyr undan krig och misär. Vi har bevittnat tragedi efter tragedi, hur barn och vuxna drunknat i havet och kvävts i lastbilar. Ofattbart lidande som inte lämnar någon oberörd. Och i det här extrainsatta programmet så vill vi försöka ge en bild av vad som pågår och vilka lösningar som finns. Och detta med hjälp av våra utsända korrespondenter och fotografer och inbjudna gäster. Och först så ska vi till Syrien där kriget rasat sedan 2011 och där den största flyktingkatastrofen just nu utspelar sig. 4 miljoner syrier har lämnat landet och närmare 8 miljoner lever som flyktingar i sitt eget land. Ett land där läget blir allt mer desperat. Han blir avbruten av detonationen. Men den gamle mannen i Douma tänker han berätta för Gud om varför så många syrier lämnar sitt land. Om en syrisk vardag som är inferno. Tänker han berätta för sin Gud om ett litet blodigt bylte som är ett barn svårt skadat i den flygräd som krävde mer än 50 liv. Vi känner inte den gamle mannens fortsatta öde, men vi har fångat en annan röst från Douma. Talat med den frivillige räddningsarbetaren Mahmoud. Det här är Syrien efter 4 år av krig. Det land där mer än 200 000 dödats och miljontals tvingats bort från sina hem. Där Al-Assad-regimens flygvapen bombar civila, inte bara i Douma. Där den grupp som vi idag känner som Islamiska staten med sin terror och sitt barbariska dödande vunnit allt större terräng i norr och öster. Allahu Akbar. Situationen i Douma, inte långt från Damaskus, är bara ett exempel på komplexiteten i den syriska konflikten. Douma kontrolleras av islamistiska rebeller som krigar mot regeringsarmén, men samtidigt ser andra islamister som de i Islamiska staten som fiender. Och bomberna i Douma, de fortsätter att falla. وافية لأن يكون هناك موقف معين وموقف واضح مؤسسات هناك قصيفة أخرى هذه حياتنا الله أكبر الله أكبر مثل ما قلت لك وضع جدا مأساوي الآن نتعرض لقصف همجي Syrien 2015 mer än 4 år av krig ännu ingen konfliktens lösning i sikte. Och den gamle mannen i Douma, han har en hel del som han kan berätta för sin Gud. Och de flesta som flyr från Syrien hamnar i grannländerna, i Libanon, Jordanien, Irak och Turkiet. Och i Libanons huvudstad Beirut finns Stina Blomgren tillsammans med fotograf Johnny Karam. Stina, hur många syriska flyktingar är det nu som har kommit till Libanon? Men precis som du säger Camilla så är den stora majoriteten av de syriska flyktingarna här i Mellanöstern i grannländerna. Och Libanon har, trots att man är ett litet land med bara 4 miljoner invånare, tagit emot 1,5 miljon syriska flyktingar.
Och många bor i improviserade tältläger med pressändningar på råa betonggolv. Vi besökte ett sånt läger igår i Bekaa-dalen nära gränsen mot Syrien, jag och fotograf Johnny Karam. Och där träffade vi en kvinna som heter Nahida Obaidan som berättade om när hon flydde från sin hemby i Idlib-provinsen efter att hennes hem förstörts i ett bombanfall. بيتنا انهدم يعني وقع برميل على جيراننا وبيتنا متراب وقع نركت نهزم يعني بنتي هاي كانت تقريبا شي عمرها شي 7-8 شهور هذول الاولاد اثنين خلفتهم هون بلبنان مو بسوريا بس هذيك بنتي يعني هالوحده شلنا وانهزمنا بيها بس كان الضرب يعني حولنا حوالينا. Nahida Obaidan och hennes familj lämnade hembyn i Syriens Idlib-provins för 3 år sedan. Som många andra syriska flyktingar lever de nu i tältläger i Bekaa-dalen i Libanon, inte långt från den syriska gränsen. För att det är mycket mig. Och jag är inte heller. Och bara i ett tält, när jag har lagt dammet, så att det är mycket. Jag har lagt dammet, så att det är mycket. Och jag har lagt dammet, så att det är mycket. Och jag har lagt dammet, så att det är من دخان الصوبة هيك البلاستيك كمان بصير معه الربو بيسألوا على طول يعني يلا نلحق على الدكاترة في كحة في قحة أيوة هذا المطلب كوتي هون بنغسل الغسيل بنطبخ بنغسل الأولاد كله جوا بالمطبخ والأكل هون وبننام بالغرفة هذيك. Nahidas make Mohammed söker dagjobb på jordbruk och byggen i trakten, men konkurrensen är hård och familjen överlever till stor del på matpaket från frivilliga organisationer. Den جوز يروح للجسر ما بيلاقي شيء يرجع نستنى لحتى تجي الكرتونه لحتى غير هيك ما بي انا احلم انه واتمنى انه مثلا نرجع بلدنا بناتي يتعلم من هناك بسوريه يتعرف على حد بناتي ما يعرفن اهلي ولا يعرفن خالص يعرفن هالخيمه وابوهم هنا بس. Och nu har vi med Stina Blomgren direkt ifrån Beirut. Tror flyktingarna som du träffar verkligen att de ska kunna återvända till Syrien? Och Nahida som vi hörde och såg här, hon säger ju att hon tror och hoppas det. Men det är klart att med den senaste tidens våldsutveckling i Syrien så är ju freden väldigt långt bort. Och jag träffade en Röda Korsanställd igår i det här lägret i Bekaa-dalen som sa att det har hänt någonting det senaste året. Han sa att många av de flyktingar som har vistats länge här i Libanon nu börjar mista hoppet om att de kommer att återvända till Syrien inom en överskådlig framtid. Och han menade att det också är viktigt att omvärlden ser den här situationen som långsiktig. Hur påverkas då det libanesiska samhället av att man tagit emot så enormt många flyktingar? Det påverkar såklart mycket. Till exempel så är trycket på de statliga libanesiska skolorna väldigt stort. Det pågår ett projekt nu, ett väldigt framgångsrikt projekt där syriska flyktingbarn kan gå i skolorna på eftermiddagen när de libanesiska barnen har gått hem. Men trots att det här projektet verkligen är omfattande så är det ändå hundratusentals syriska flyktingbarn som inte kan gå i skolan. Och det är klart att det påverkar framtiden för de här barnen, men inte bara för dem utan också för samhället. Får jag också bara kort fråga dig, vilket ansvar tar då andra länder i den där regionen, Egypten och Saudiarabien till exempel, för att ta emot flyktingar från Syrien? Gulfländerna inklusive Saudiarabien har kritiserats av Amnesty för att de knappt tar emot några syriska flyktingar alls. De betalar i och för sig pengar till flera andra länder i regionen för att de ska ta emot flyktingar. Men det är ändå Libanon, det är Turkiet och det är Jordanien som är de som tar emot flest flyktingar, även Egypten och Irak. Tack så mycket, Stina. Och vi ska snart fortsätta att följa flyktingarnas väg mot Europa. Men först så ska vi bredda perspektivet. För flyktingströmmen till EU är bara en liten del i sammanhanget. 60 miljoner människor är på flykt i världen idag enligt FN. Och av dem är 40 miljoner flyktingar i sina egna länder. Medan 20 miljoner har flytt till andra länder. Och cirka 1 miljon väntas söka asyl i Europa i år. Och i Bryssel finns Jan Ege Land som är generalsekreterare för Norska flyktingrådet. Han har också ett förflutet med mycket arbete inom FN. Välkommen. Tack.
60 miljoner människor på flykt. Hur stor utmaning är det här för världen? Det är en enorm utmaning. Vi har inte haft ett slikt antal konflikt flyktingar i världen sedan 1940-talet, alltså sedan efter dödningen efter andra världskrig. Så vi måste tänka annorledes, vi måste tänka större. Det är en civilisationsuppgave att ta vare på flyktingarna, men också att skapa fred så att flyktingarna kan göra det de önskar, nämligen vända hem. Var finns då de största flyktingströmmarna i världen? Ja, den allra största det är utan tvivel Syrien. Vi har inte sett en slik folkevandring från och i ett land sedan uppsplittningen av India i 1947. 12 miljoner människor har varit fördrivet från sina hem. 4 miljoner är flyktingar. Nästan 8 miljoner är fördrivet inne i Syrien. Men i tillägg är det miljoner av afghanare fortsatt på flykt. 5 miljoner palestinare är flyktingar från 1948 och 1967. Där är mer än 5 miljoner fördrivna i Colombia i Latinamerika. Så detta är spritt över hela världen. Men husk, 9 av 10 flyktar i eller till ett fattigt land. Det är inte Europa som ser de största flyktingströmmarna. Om vi då tittar på situationen i Europa. Efter andra världskriget så skickade ju USA ett enormt bistånd till ett krigshärjat Europa. Och du har pratat om behovet av en sån här så kallad Marshallhjälp igen. Hur menar du då? Jo, nu tror jag faktiskt att Europa vaknar, inte bara Sverige och Tyskland som har tagit den största gruppen flyktingar, men resten av Europa förstår att Mittösten, vår naboregion, står i flammor. Och det är inte så ulikt ett Europa i ruiner i 1945, och då sa amerikanerna: "Detta kontinent är fullt av ruiner och flyktingar. Vi måste hjälpa dem till att komma på fot. Vi måste sprida hopp." Detsamma må vi göra i Mittösten, inne i Syrien, där det är möjligt att driva effektivt hjälparbete. Och det är i stora delar av Syrien, trots allt, och i tillägg i nabolandet. Så istället för en halvhjärtat nödhjälpsinsats så måste vi ha ett massivt hjälpeprogram för att ge hopp, framtid för folk där, så de som önskar det kan slippa att dra över Medelhavet. Man räknar ju med att 1 miljon flyktingar ska söka sig till EU i år. Hur stor utmaning är det? Det är inte en så väldigt dramatisk utmaning hvis det fördelas på alla medlemsstaterna. För den del så kan vi ju också bara registrera att det är 40 nationer i Europa. Här under också Norge och Schweiz som inte är med i EU. Hade vi fördelat ansvaret mellan oss så är vi alltså en trillion euroekonomi. Vi är en halv miljard människor. Det är ju klart vi kan ta emot 1 miljon, 1 av 60 miljoner. Men vi löser inte problemet på den måten. Vi löser problemet med att skapa fred och människorättigheter och Marshallplan hjälp till de som flyktar närmast möjligt sina hem. Och det sa Jan Egeland som jag talade med tidigare ikväll. Vi ska återkomma till honom lite senare. Vi var ju i Libanon och nu ska vi till Turkiet. Under sensommaren så har antalet syriska flyktingar som tar sig från Turkiet på livsfarliga båtar mot Europa ökat. 2500 flyktingar har drunknat i Medelhavet bara i år. Siffror som är svåra att ta till sig. Stanna upp ett ögonblick. Och föreställ dig att det här är ditt barn. Det skrev Peter Bockert på människorättsorganisationen Human Rights Watch. Och han spred den här bilden på sociala medier. En bild som nu spridits över hela världen. Det är 3-åriga Aylan Kurdi från Syrien som drunknade då hans familj försökte ta sig till Europa från Turkiet. Claes J.B. Lövgren och fotograf Niklas Berglund finns nu med oss från Izmir i Turkiet.
Och Claes, när man ser såna här bilder så har man ju väldigt svårt att förstå hur människor vågar utsätta sig för de här riskerna. Vi får återkomma till Claes så fort vi får ordning på ljudet ifrån Claes. Och istället så kan jag påannonsera hans reportage som han gjorde tidigare idag då han träffat flyktingar i Turkiet som alltså är beredda att försöka ge sig ut på Medelhavet och också försöka ta sig till EU. Någon säger att de är 5 000, en annan 15 000, men ingen vet. Här runt järnvägsstationen i stadsdelen Basmani i centrala Izmir börjar sista etappen mot Europa. Men alla som kommer härifrån har väntat från några dagar till flera månader. De här, den här familjen har blivit lurad på pengarna. De har inga pengar kvar. Människorna här kommer från hela Syrien. Maskeni. Dara. Dara. Kafar Suse. Kamersli. Amkhemi Yarmouk. Alipo. Några kvarter därifrån hittar vi en grupp på väg till kusten mot en skakig överfart i små gummibåtar till den grekiska ön Chios. Ana min Dimashq. Min Dimashq, lakin kunt sakin bayti bil manatiq al ريف دمشق المناطق اللي فيها حرب يعني هي الحياة في سوريا ما يعني سوريا ما مؤهلة لحتى تكون حياة طبيعية فيها وخصوصا الأطفال الأطفال عم يشوفوا الدمار وعم يشوفوا القتل وعم يشوفوا القصف. Are you afraid of going over by boat؟ ما أنك خايفة تطلع هيك بالسفر وبالسفينة؟ لا تماما قبل ما يصير البرد لأنه لسه المشوار طويل وخايفين نحن نعلق بالبرد. De turkiska smugglarna försöker stoppa oss från att filma. Och hela operationen avbryts. Firas, Dana och de andra får order att ta sig till en annan del av stan. Men Seraj, en ung kille från Damaskus, tappar bort gruppen. Nu måste han ringa dem och numret finns i hans inplastade mobil. Men ingen svarar och planlöst driver han omkring i jakt på gruppen och sin bror. Till slut går han till det så kallade försäkringskontoret. Här deponeras pengarna som betalas ut till smugglarna först sedan flyktingarna ringt och sagt att de kommit fram. Och Saleh Aydan, mellanhanden, säger: "Hadha shabab Siraj rah ana awslo li bar al-aman, yani wen ma bidu rah ana akul ma'a." Islam bjuder att vi ska hjälpa folk, säger Saleh Aydan. Men när jag frågar vad han själv tjänar svarar han mycket svävande. Sen säger han: "افتح علي طبعا هو العمل ليس عمل انساني لو طريق نظامي يعني كان بدل ما يحط الواحد 1200 دولار ممكن يحط 200 دولار." Via en flykting får vi kontakt med en syrier som hittar flyktingar åt de turkiska smugglarna. Av rädsla för sina uppdragsgivare vill han vara anonym. Han säger att desperationen gör att syrierna är beredda att ta stora risker. أكيد لأني في كتير عالم ماتوا من وراء المهربين يعني مثلا كون بطالعون بالبلم بكون البحر هايج فهن بدهم مصرات يعني ما بهمون البحر هايج أو بده يصلوا إنه بسلامة أو هيك. Bundan 3 veya 4 yıl önce şu iki ada arasına tekne çarpmış ve 43 kişinin hayatını kurtarmıştır. Mustafa Gül säger att båtar stulits av flyktingar och oron växer nu i det lilla fiskeläget söder om Izmir. Şu anda hepimiz bütün herkes endişe içerisinde. Yani şu anda balığa çıkmaktan falan çekiniyoruz. Her yerde görülüyorlar.
Och nu har vi med oss Claes J.B. Löfgren och fotograf Niklas Berglund från Izmir i Turkiet. Och jag tänkte vi skulle återgå först till den här bilden vi visade tidigare. Fotografiet på treåriga Aylan som sköljdes upp på stranden i Turkiet häromdagen. En bild som nu spridits över hela världen. Och när man ser den så tänker man just hur människor vågar ge sig ut på dessa otroligt riskabla resor. Vad säger du? Kan du förklara det, J.B.? Alltså, förklaringen är ju egentligen ganska enkel. Det är ju precis det här de har flyttat från döden. Det är ju så att varje dag dör det barn i Syrien. Varje dag dör det barn som den här treårige pojken och hans bror. Och det är ju för att komma ifrån den här oerhört farliga tillvaron som det är att vara människa i Syrien idag. Som de finns här i Izmir, i Bodrum, längs den turkiska kusten. Och de vill ingenting hellre än att komma så långt bort som möjligt från Syrien och helst då till Europa. Den här bilden har ju uppmärksammats i hela världen. Flyktingar du möter, har de också tagit del av det här? Ja, så bland alla syriska familjer jag har träffat så finns det åtminstone någon som har en smartphone som är uppkopplad på nätet. Så att när en sån här nyhet sprids så är den ju blixtsnabbt ute också bland dem. Men återigen, jag måste slå fast det att bland flyktingarna här så har det inte påverkat dem i deras beslut att ta sig över här på andra sidan till de grekiska öarna. Vad beror det då på att det är så många syriska flyktingar som tagit sig till Turkiet nu? Ja, jag tror att en viktig förklaring just nu det är att regimsidan håller på att förlora mark och trycket på de regimkontrollerade områdena, kustområdena och storstadsområdet runt Damaskus har ökat och att de områdena som tidigare har varit förskonade, delvis förskonade från strider numera blir mer och mer indragna. Det har också utgått en mobiliseringsorder för alla män mellan 15 och 44 år att inställa sig. Så många av dem vi ser här är just män och unga pojkar som vill slippa militärtjänsten. Det är också så att det finns en stor population förstås här i Turkiet, 2 miljoner. Det finns över 1 miljon i Libanon, nästan 1 miljon i Jordanien. De har varit där nu i flera år. Deras pengar är slut. De har svårt att få jobb. De har svårt att klara sin försörjning. Så de vill också härifrån och komma till Europa och leva ett mycket värdigare liv där de själva kan leva ett självständigt och värdigt liv och tjäna pengar och försörja sina familjer. Tack ska du ha. Och flyktingarna som lyckas ta sig från Turkiet över Medelhavet till Grekland fortsätter genom Makedonien och Serbien. Och från Serbiens huvudstad Belgrad rapporterar våra utsända. Barnläkaren Jelica Bokonic har själv upplevt Bosnienkriget och kan inte bara se på när parkerna i hennes hemstad fylls av flyktingar. Så hon och kollegorna på den privata läkarmottagningen turas nu om att ta emot flyktingpatienter på ett nystartat insamlingscenter. After food, 2 milliliters. 2 milliliter, صبح ومساء. الدكتورة كثر خيرها ساعدت لي بنتي عينتها وانطت وصفة يعني مشان كتبت لها علاج مشان انه بنتي يعني تتحسن يعني علاج يعني على الله وعليها. As I'm also a refugee. 20 years ago, I really sympathize with them and I want to help them as much as we can. Flyktingarna i Belgrad kommer framförallt från Syrien, Irak och Afghanistan. Så gott som alla passerar bara stan på väg till EU, men varenda en behöver hjälp. Och hjälpviljan bara växer och växer. We get the private donations from citizens, as you can see here. Now the woman's bringing some baked goods and also companies. Nenad Popovic är volontär på insamlingscentret där flera oberoende hjälporganisationer samarbetar för att nå ut till fler flyktingar. Hit kommer en stridström av Belgradbor som vill ge gåvor. Volim djecu na prvom mjestu i zbog njih, i zbog svih i svima. Sa svima se osjećam i mnogo mi je žao da su u takvoj situaciji. This is what we've systemized into the clothes area where here they can find the new shoes. We, you know, because of course after walking such a long distance of a couple thousand kilometers their shoes won't get worn out. Nenad tar oss med till parken vid busstationen som blivit boplats för hundratals flyktingar.
Recently, two goals were donated from a school. Flyktingarna här i parken i Belgrad är så vana vid att folk försöker lura dem eller utnyttja dem på olika sätt. Att många faktiskt blir misstänksamma när någon vill hjälpa dem. It does often happen that they ask us like, oh, how many euros does it cost or how much do we have to pay? Because they're always skeptical and I think from their experience. Jelica Bokonic tar bara korta pauser för att torka svetten ur pannan. Det är över 30 grader varmt i Belgrad och hettan tycks aldrig ge vika. I'm so shaken. I'm on the edge of tears, but I try to stay professional and to give them help what they need, not my tears. They need help. Anna-Maja Persson och fotograf Anton Koposov finns nu i Serbiens huvudstad Belgrad. Anna-Maja, hur stor är viljan hos serberna att verkligen hjälpa till? Ja, jag har sett så många exempel på hur människorna här verkligen anstränger sig för att göra livet lite lättare för flyktingarna. Som vi såg så vänder sig en del direkt till insamlingscenter medan andra går till parken där jag är nu. Och kanske leker med barnen en stund eller delar ut lite vatten i hettan. Och för många så handlar det här verkligen om egna upplevelser från Balkankriget. Många identifierar sig helt enkelt med flyktingarna. Men, och det finns ett men, just nu är det så att nästan alla flyktingar här, de är bara några dagar i Serbien, sen åker de vidare mot EU. Och om det skulle förändras, då kanske också hjälpviljan förändras. Men det återstår att se. För vad skulle hända om serberna eller om syriska flyktingarna verkligen blir kvar i Serbien? Ja, den serbiska regeringen är mycket mån om att framstå som en tolerant och tålmodig i flyktingfrågan. Premiärministern sa alldeles nyligen att vi är minsann mycket mer civiliserade än många EU-länder. Och han vill också låta bygga ett nytt mottagningscenter här i Belgrad. Men också här så finns det främlingsfientliga krafter och de planerar en stor demonstration mot flyktingar nu på måndag. Och om situationen skulle förändras och fler flyktingar stannar längre så kanske de här strömningarna växer. Och sen handlar det också om pengar såklart. Den ekonomin här i landet är redan nu körd i botten. Arbetslösheten är skyhög och det märks inte minst på att väldigt många unga lämnar landet och söker sig en ny framtid i ett annat land. Tack så mycket Anna-Maja. Och här i studion har vi nu Antje Jackelén som är ärkebiskop i Svenska kyrkan. Välkommen. Tack. Och bredvid dig sitter Ulrika Årehed Kågström, generalsekreterare för Röda Korset här i Sverige. Du är också välkommen. Tack. Vi såg här hur serber verkligen hjälper till, delar ut mat, kläder och så vidare. Det verkar finnas många som vill hjälpa till. Vad tänker du om det? Ja, det är naturligtvis hoppingivande varje gång människor ses som medmänniskor. Och inte som motmänniskor som konkurrerar om en kaka tillsammans med oss. Eller som bredvid människor som vi inte behöver bry oss om. Så medmänskligheten tror jag är en nyckel till både hopp och engagemang och lösningar. Mm. Vi talade tidigare om den här bilden på treåriga Aylan som drunknade i Medelhavet. Och som har spridits nu över världen. Hur reagerade du när du såg den? Det var ett slag i magen. Det var fruktansvärt och samtidigt så ger den här tragedin en väldigt mänsklig dimension. Det kunde vara ett barn här bland oss, vilken pojke som helst, treåring, som ligger nu på stranden på ett trist ort. Och det är klart att då hoppas jag att många känner, och det vi upplever från Röda Korsets sida, att många känner att nu får det vara nog, nu måste vi göra någonting, det här måste få ett slut. Mm. Ja, för bilden har fått stort genomslag idag. Vad betyder det, tror du? Ja, som du säger, jag tror att vi människor fungerar ju så att siffror har vi svårare att ta till oss än en berättelse. Och den här döda pojken berättar en berättelse. För de flesta av oss har ju umgåtts med treåringar någon gång, antingen som egna barn eller syskonbarn eller kompisbarn eller barnbarn. Och sett livslusten och nyfikenheten på livet i deras ögon. Och det är klart att tala det här är en stark berättelse. Men kan det också påverka synen på
flyktingmottagandet påverka politiken i Europa? Absolut, jag hoppas det. Det finns ju bilder som faktiskt har ändrat människors attityd och fått stor spridning. Och jag hoppas att det här är en sån bild, att det här är liksom det som får oss att ändra uppfattning. Dels att våra politiker tar ett ansvar för att förändra situationen. Men också att alla vi som ser den här bilden känner att ja, men jag kan göra någonting. Jag vill engagera mig. Jag kan ge pengar eller jag kan ge min egen tid. Här i Sverige engagera mig i verksamhet för de som är nyanlända eller ge pengar för att kunna göra insatser i krigets Syrien eller längs flyktvägen. Mm. Men samtidigt finns det kanske också många som känner att det är så förfärligt allt det här, att man inte orkar ta till sig det heller. Alltså, vad händer med oss när vi ser allt det här lidandet? Jag tror att vi behöver kämpa oss till en realistisk blick. Och det måste vara slut på alla pseudodebatter om det här. Som att man för en debatt om debatten, eller man för en debatt om siffror istället för om människor. Eller att man för en debatt om antingen hjälpa där eller här istället för att det självklara, det måste vara både och. Så kan vi bara lämna bakom oss dessa debatter som bara skapar polarisering och istället komma åt den hjälpvilja som finns och som också redan verkar. Jag ser det ju i många av våra församlingar, är det många som är engagerade. Både här hemma men också hela ledet är ju kyrkorna tillsammans verksamma för att lindra. Ser du tecken på att den där, det du kallar då pseudodebatten, håller på att klinga av? Jag skulle vilja se det, men jag är inte övertygad än att det är så. Fast jag tycker jag ändå märker positiva tendenser hos människor. Att man känner att det här och den här bilden kan vara en sån vändning. Att människor nu säger att nej, men nu får det vara nog. Man ser människorna bakom de här stora siffrorna och kan identifieras med det. Vi har svenska turister som har varit i Grekland på stränderna under sommaren och som helt plötsligt möts av flyktingbåtarna och ser att det är människor som du och jag, som vi, som kommer i land på flykt och känner att nej, men det här måste vi göra någonting åt. Och det hoppas jag påverkar opinionen och det gör att man engagerar sig. Och den medmänskligheten är en stark kraft som vi kan ta tillvara. Du har ju själv varit på flyktingläger och träffat flyktingar. Ja, jag har varit i Syrien och jag har träffat människor på flykt inne i Syrien eller i grannländerna runt omkring. Och det är klart att det är alltid de personliga mötena som gör att man känner att det här är en situation vi måste göra någonting åt. Jag tänker på en kvinna som jag träffade inne i gamla Homs med 4 barn som hade varit på flykt inne i Syrien under en väldigt lång tid, som nu hade kommit tillbaka till ett förstört sönderbombat hem ändå. Jag frågade henne om, för hon beskrevs ändå som delvis lyckligt lottad som hade sina barn i livet, och frågade henne om hennes tankar kring framtiden. Hon började gråta och sa, men framtid, jag ser ingen framtid, det här och nu, det är en dag i taget, det handlar om överlevnad. Mina barn har inte kunnat gå i skola. Mm. Någonting måste göras. Men samtidigt, kort till sist bara, du talar om det här, hur fint det är att detta engagemang finns. Men samtidigt så är det alla dessa praktiska problem som ska lösas. Det är en väldigt stor flyktingström till Europa nu. Men ja, den är ju inte så stor. Det är ju det vi måste ta faktiskt inse. Och det här har vi klarat förr i Europa. Precis, för 70 år sedan. Då var det ett Europa i ruiner som klarade det. Visserligen också med hjälp utifrån. Men det gick då. Varför skulle det inte gå nu i ett Europa som mår så väldigt mycket bättre än vad Europa gjorde då? Mm. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Tack. Och vi ska då tillbaka till flyktingarnas väg mot EU. Vuxna och barn vandrar mil efter mil genom Serbien och försöker ta sig förbi taggtrådstängsel in i Ungern. Och vid gränsen är det många som försöker tjäna pengar på att smuggla in flyktingarna i EU. Våra utsände försökte ta reda på hur det går till. Här i Horgos på Serbiens sidan av gränsen har man en knutpunkt för människosmugglingen. Hit kommer de som har pengar, plockas upp av en taxi och körs över gränsen. Och har man inte pengar, ja, då får man helt enkelt gå längs med den här rälsen en 3-4 kilometer. How much have you spent from Afghanistan? From Afghanistan up to here everyone 7, 8 or $10,000.
$10,000? Yes, because the person who bring us here, yeah. They are different, not one person. Shukrullah från Afghanistan förklarar hur det går till. Man betalar lite till varje chaufför och byter ständigt fordon. Till exempel kan det kosta 200 euro att passera gränsen på en obevakad övergång ett par kilometer i bil. Idag står polisen handen och han och hans vänner tar sina ryggsäckar och går istället. Ja, you gonna drive them across the border? Yeah. How much does it cost to go aboard across? No English. No English? Tanken var att de skulle bli körda över gränsen, men nu skrämde vi iväg chauffören när vi frågade hur mycket de skulle behöva betala. Ingen ville svara på frågor. Desto närmare gränsen vi kommer, desto mer människor kommer gående här i klungor. Och sen står de här långtradarna här. Och en del av de här långtradarna är beredda att plocka upp flyktingar som ska över gränsen. Naturligtvis i det dolda. Vid bensinstationerna nära gränsen står bilar utan registreringsskyltar uppradade och långtradare väntar i närheten. Where are you going? To Vienna? Why? Familia. Även om människohandeln sker relativt öppet är vår närvaro störande. Immigrants, get out. Now. Get out. Why? Now. Get out. Why? Okay. Get out. Now. Okay. Now. Ända sedan vi blev bortkörda från bensinstationen där det pågick någon typ av trafficking-verksamhet så har den här svarta minivanen förföljt oss och lite håller ett öga för att varna oss att inte filma dem. I Budapest har skymningen fallit, men strömmen av människor har på intet sätt avtagit. Och i läget vid stationen börjar situationen bli allt mer desperat. Runt om står taxibilarna uppradade, beredda att ta vid stafettpinnen för nästa bit av flykten, om du har pengar vill säga. Just nu här en bit bort pågår en transaktion, de gör upp om priset. Den här bilen vill inte ta med oss utan de säger att de har blivit beordrade att ta med flyktingar över gränsen. De allra flesta flyktingarna i Keleti har tagit sig så här långt utan papper. Men om och hur den vidare resan ska ske är osäkert eftersom situationen vid stationen ständigt ändras. Och det är inte säkert att det går att komma längre med tåg. Slutmålet Tyskland känns allt mer avlägset. Ulrika Bergsten är tillsammans med fotograf Ronald Verhoeven i Ungerns huvudstad Budapest. Och Ulrika, det var dramatiskt i Budapest idag. Vad är det som har hänt? Ja, de flyktingar som har tagit sig hit med hjälp av taxi eller gömda i långtradare, de kommer faktiskt inte längre idag för järnvägsstationen är stängd nu. Det öppnades ju tillfälligtvis under morgonen och flyktingarna som har belägat platsen utanför välde in, trängde sig ombord på tågen och vi var där och såg hur småbarn pressades upp mot fönsterrutorna inifrån kupén. Sen vägrade de helt enkelt att lämna det här tåget som efter ett par timmar körde iväg ett par mil upp utanför Budapest, där det stoppades. Och där har det tåget blivit kvar. Man har med våld tagit människorna från tåget och fraktat dem till ett polisförvar i närheten av en flyktingförläggning. Inga tåg har lämnat landet Ungern idag. Inga tåg har heller kommit in i Ungern idag. Idag har ju Ungerns premiärminister Viktor Orbán varit i Bryssel och gjort uppmärksammade uttalanden där. Vad sa han? Han sa att han inte litar på att EU klarar av att försvara EUs gränser och att det här flyktingproblemet inte är ett ungerskt problem, det är ett tyskt problem. Han sa också att vi lever upp till Dublinförordningens bestämmelser. Alla som kommer hit kommer att registreras. Tack så mycket Ulrika för det. Och vi har ju nu hört våra korrespondenter från Libanon, Turkiet, Serbien och Ungern längs med flyktingarnas väg. Och nu ska vi till Tyskland, dit de allra flesta flyktingarna vill. Och Tyskland räknar med att 800 000 personer kommer söka asyl i landet i år.
Och i Berlin finns nu Christopher Wendick med fotograf Marco Nilsson. Och Christopher, hur tas flyktingarna emot i Tyskland? Ja, här kämpar man intensivt. Det är en jakt som pågår på att försöka hitta tak över huvudet åt alla som kommer hit. Ingenting är längre uteslutet. Skolor, tält, kontor, till och med den gamla flygplatsen Tempelhof här i Berlin kan komma att bli bostäder för migranter och asylsökande. Och vi var ute i ett litet samhälle som ligger i Brandenburg, 1,5 timme här utanför Berlin. Där träffade vi Ala från Aleppo, vars flykt nu är över. We sleep inside this hall, sport hall. It's a very bad place to sleep. And for me, I sleep every day here. Ja, det är trångt och möss. Ofta stökigt där inne i gymnastiksalen. Därför sover Ala oftast utomhus på sin tältsäng. Can we get inside to show what happened inside? I slutet av oktober är de lovade att få flytta till lägenheter, men tills dess är detta hans hem och han är tacksam trots allt. See the beds. Look at our stuff like this. All the Syrian, especially want to thank Deutsch government because they opened the doors of the country for us. They know what happened in Syria and they know what happened in Syria and they give us a lot of special things. And we appreciate that. But it's raining inside. Visst, det regnar in, men det är provisoriskt eftersom myndigheterna är tagna på sängen av antalet migranter som vill hit. When I came to Germany, I was very happy because I feel like I reached my target. I reached my target. I felt like I reborn. I am a newborn here, a new human here in Germany. You said that you felt as being reborn. What are you going to do with that chance that you've been given? Here? Give me the chance and I will show you. Just give me the chance. All the Syria. I promise. We promise. Ja, Christopher Wendick, vi har kvar dig ifrån Tyskland som verkligen sticker ut i Europa. Varför tar man det här stora ansvaret och tar emot så mycket flyktingar? Ja, det korta svaret är att Tyskland kan. Tyskland har råd, Tyskland går ekonomiskt väldigt bra. Om inte Tyskland gör det, vem ska då ta emot flyktingarna? Det finns också en annan aspekt som jag gärna skulle vilja ta upp och det är just det här att Tyskland har faktiskt en befolkning där väldigt många har erfarenheter i familjen, antingen personliga eller en historia i familjen av flykt själv. Såklart efter andra världskriget men också under det kalla kriget och flykten från DDR över till väst är ett tema som väldigt många tyskar har och det gör det också lättare för människor här att identifiera sig och känna med krigsflyktingar som kommer idag. Vi såg ju i ditt reportage hur flyktingar får bo i gymnastiksalar. Vad gör Tyskland nu för att hantera den här situationen? Ja, man skulle kunna uttrycka som att Tyskland nu här de senaste dagarna har slagit till ett nödläge i egentligen hela samhällsapparaten. Man har annonserat att det kommer från regeringens sida ett lagpaket som man vill föra igenom här under oktober månad. Där till exempel brandskyddet, reglerna för brandskydd ska kunna åsidosättas för att man ska kunna få fram lokaler som ja, kontor som kanske är utdömda rent brandskyddsmässigt. Men det är i alla fall tak över huvudet för flyktingar nu när vintern kommer. Tack så mycket, Christopher. Och förbundskansler Angela Merkel är ju den EU-ledare som tydligast har klivit fram och försvarat ett generöst flyktingmottagande. Så här sa hon tidigare i veckan. Unsere Freiheit, unser Rechtsstaat, unsere wirtschaftliche Stärke, die Ordnung, wie wir zusammenleben, das ist es, wovon Menschen träumen, die in ihrem Leben Verfolgung, Krieg, Willkür kennengelernt haben. Die Welt sieht Deutschland als ein Land der Hoffnung und der Chancen. Wir stehen vor einer großen nationalen Aufgabe. Und deshalb ist es wichtig, dass wir schon sagen, deutsche Gründlichkeit ist super. Aber es wird jetzt deutsche Flexibilität gebraucht.
Und wir haben eine Vielzahl von Beispielen, in denen wir gezeigt haben, dass wir dazu in der Lage sind. Ich will an die Bankenrettung erinnern. Ich will an den Atomausstieg erinnern. Die deutsche Einheit haben wir auch nicht mit Normalarbeit gelöst, sondern wir sind viele neue Wege gegangen. Deutschland ist ein starkes Land. Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das. Michelle Buck, the German ambassador in Sweden, welcome. Tack så mycket. Chancellor Angela Merkel is the European leader who has demonstrated the greatest commitment to open up for refugees. Why is that? We are witnessing a humanitarian catastrophe right now with more refugees than during the Second World War, and we have to respond to this. The rule of humanity demands a positive reaction. But we have also seen refugee camps being attacked in Germany, and Angela Merkel made a strong statement against this. Why? Well, I would like to thank her for this. We are a population of more than 80 million people, and you also find right-wingers with a wrong mindset. The question is how to convince the others, the followers of those few bad ones. Does she manage to do that? I think so, yes. I think so, and if you are mentioning this issue, you can also mention that the vast majority of the German population is ready to help. A survey in Germany today shows that half of Germans are concerned. They feel that the strong increase of asylum seekers is overwhelming. Do you think this will affect the German policy? So far, it has not been overwhelming. Our authorities are coping with it pretty well. But the challenge will persist, and we cannot go on coping with it as we do right now. And that's why we need a fair European solution. The Prime Minister in Hungary, Viktor Orbán, said today that the refugee crisis isn't a European problem, it's a German problem. All the refugees want to go to Germany. What is your reaction on that? My reaction is very careful, because I think the last thing we need is finger pointing right now. I think he is not right in saying so, but nonetheless, we have to try to help also Hungary, which is obviously not able to deal with the great influx of refugees. But also a state like Hungary has to take its share of refugees. And Germany wants a fair distribution of asylum seekers in the whole European Union. And what happens if the other European countries don't accept that? So far, they didn't, and that's why right now France, Italy and Germany are launching a new initiative to come to a common agreement. Fairness is something very complicated. It has many different aspects. The sheer size of population, the economic strength and other aspects can form a solution with which everybody then in the end can be content. Will you be able to convince the rest of the EU to show this solidarity? We have to do the utmost in order to convince them, yes. And as long as we haven't convinced them, we must go on applying the old regulations that are in force. They are not perfect, but they are better than nothing.
Ja, det sa den tyska ambassadören här i Stockholm när han besökte oss tidigare idag. Ska Tyskland och Sverige lyckas påverka inställningen i EU och få medlemsländerna att fördela flyktingarna solidariskt mellan sig? Det återstår ju att se. Men en som har studerat EUs migrationsrätt i många år är professorn Greger Noll vid Lunds universitet som finns med ifrån vår studio i Malmö. Välkommen. Tack så mycket. Hur tycker du att EUs asyl- och invandringspolitik har fungerat hittills? Den har fungerat väldigt dåligt och det vi bevittnar nu det är ju ett kvitto på det. Och vad skulle behövas då? Hur skulle man kunna komma undan förbi dessa livsfarliga smuggelresor av flyktingar till Europa? Man måste försöka att komma i kontakt med migranter så tidigt som möjligt i migrationsprocessen. Och tillsammans med ett antal kollegor så har jag föreslagit att man funderar över att använda så kallade humanitära viseringar för att kunna bryta smugglarnas informationsmonopol som de faktiskt har idag och kunna ge potentiella migranter en realistisk bild av om de har chans att få skydd, att få asyl i Europa eller inte innan de har gett sig ut på en livsfarlig resa och innan de har investerat enorma summor och tagit enorma risker för att ta sig till Europa. Hur skulle det fungera rent praktiskt? Rent praktiskt skulle det fungera så här att man skulle kunna vända sig till ambassader till EU-medlemsstater i ursprungsregionen. Så det blir mycket kortare migration, det blir mycket kortare väg till de här ambassaderna. Och där skulle man kunna lägga fram de skäl som man menar visar att man är skyddsbehövande. Och om de skälen räcker, om de skulle räcka till att man skulle få asyl, ja, då skulle man få ett inresevisum, ett humanitärt inresevisum. Och då kan man legalt resa in i unionen. Man behöver inte anlita smugglarna, man behöver inte korsa Medelhavet och det behöver inte bli det här kaoset och de diplomatiska spänningar mellan staterna inom EU som vi nu ser. Men skulle inte ambassader, europeiska ambassader då ute i Mellanöstern och i de här områdena bli helt belamrade av flyktingar som vill söka sig till EU? Det är klart att när man kör igång systemet skulle det ju vara ett komplementärt system. Det skulle handla väldigt mycket om att göra det trovärdigt från början. Och då måste man ju hålla ett visst mått av tillgänglighet. Det är klart att man inte kan planera och koordinera det in i detalj och inte förutse hur det kommer att fungera. Men så mycket vet vi att dagens system är väldigt kaotisk. Och det är frågan om vi vill hellre ha ett visst mått av oordning vid ambassaderna och ge klara besked där eller om vi vill ha den här oordningen, det här kaos slå över i ganska problematiska situationer på EUs territorium. Jag betonar att det här skulle vara ett komplementärt system. Kort, det här är ändå ett förslag som har funnits rätt länge. Varför tror du att EU-länderna inte har varit beredda att införa det? Av samma skäl som vi inte har fått en solidaritetspolitik värt namnet på det här området. Det är helt enkelt så att regeringarna låser varandra på det här området på grund av inrikespolitiska hänsyn. Och det viktiga är att vi kommer förbi den typen av mentalitet. Så jag är inte säker på att det här har så stora framgångschanser, men det är viktigt att vi diskuterar det. Tack så mycket för att du var med oss. Säkrare och lagliga vägar till EU, det är alltså en väg. En annan är att få slut på de krig som driver folk på flykten. Och vi ska tillbaka nu till Jan Egeland, norska flyktingrådets generalsekreterare som vi talade med tidigare. Och då frågade jag honom om de här krigen i Syrien, i Afghanistan och Somalia som pågått i många, många år verkligen går att stoppa. Alle kriger kan stanse. Det er vi ofte behandler vi dem som om de var naturkatastrofer, som om de var en slags tsunami vi ikke kan gjøre noe med. Men alle disse partene som slåss, de får våpen fra et sted, de får støtte fra et sted. Denne støtten kan tas tilbake. Man kan gjøre det maksimalt uattraktivt å fortsette krigen, og maksimalt attraktivt å sette seg ved forhandlingsbordet og forhandle.
Så Syriakrigen den kan i alle fall nå begynne med lokale våpenhviler, regionale våpenhviler, og etter hvert kanskje en fredsløsning for det meste av dette, denne sivilisasjonen som er Syria. Vi må ikke gi opp håpet. Syrien skal og må få fred, og det er der vi løser hovedproblemet. Men hvilke parter, hvilke länder måste agera nu för att verkligen få till då fredssamtal? Så det är ingen tvil om att man dels må jo få de olika grupperna in i Syria och se på det mer attraktivt att förhandla än att slåss. Men det er heller ingen tvil om at det har vært en ulykke at altfor mange har båret bensin til bålet. Det har vært et spenningsforhold mellom Iran og Saudi-Arabia. Iran har støttet myndighetene i Damaskus. Saudi-Arabia og de andre gulflandene har støttet ulike vepnet opposisjonsgrupper. Amerikanerne har stått på den saudi-arabiske side, russerne på den iranske og myndighetssiden, tyrkerne har også stått på opposisjonssiden. Disse må sette seg nå ned og bli enige om å trekke sammen, og det tror jeg de nå er mer villig til enn før. Så Staffan de Mistura, den svenske megler, har mer håp nå enn han hadde tidligere, og jeg skal møte ham i Brussel her i dag for å diskutere dette. Og det sa altså Jan Egeland, som jeg talade med tidligere. Og hva gjør da omverdenen for å håndtere konfliktene og påvirke flyktningstrømmene? Vi har nu med oss två korrespondenter igjen. Det er Erika Bjerström som er med oss fra USA, og det er Ulrika Bergsten, vår Europakorrespondent, som finns med oss ifrån Budapest igjen. Og om jeg börjar med dig, Erika. Finns det en diskussion i USA om flyktingkrisen og ansvaret att hjälpa till här och skapa fred? Ja, det gör det absolut. Det är inte ofta Europa dominerar nyhetssidorna här i USA, men så är det just nu. Man kallar det här för den största flyktingkatastrofen sedan andra världskriget. Och opinionen växer här nu att USA borde göra något. Det har förts fram förslag att man borde skicka krigsfartyg ner till Syrien och ta hit flyktingar och bygga flyktingläger. Men Vita huset sa igår att man är max beredd att ta emot 1500 flyktingar fram till oktober. Detta trots att FN har bett USA ta emot 17 000. Och skälet till det är att man ser de här syriska flyktingarna som potentiella terrorister eftersom de kommer från Mellanöstern och hänvisar till att man måste göra rigorösa säkerhetskontroller. Sen har också Donald Trump lyckats piska upp en invandrarfientlig stämning. Det här landet är ju en valrörelse nu. Och demokraterna tvekar att sträcka ut handen till just flyktingar från Mellanöstern. Mm. Men USA har ju varit inne och agerat i de här konflikterna som vi talar om. Finns det någon diskussion i USA om att man faktiskt också bör vara med och avsluta konflikterna? Man ser absolut att man har ett ansvar till kaoset i Mellanöstern från invasionen av Irak 2003 och framåt. Och just nu så är det årsdagen av den USA-ledda alliansen mot IS. Och här säger man från USAs sida att vår insats för den här krisen är att vi ska försöka få IS att tappa mark. Men det har man inte lyckats med än. Till Ulrika Bergsten då som Europakorrespondent. Alltså, det kommer många EU-möten nu framöver. Kommer EUs ledare nå enighet om att fördela flyktingarna jämnt över unionen? Ja, vi kan ju redan nu konstatera att EU har ingen armé och man kan inte gå till anfall eller gå in i Syrien, så man måste komma överens. EU är en soft power, men det är 8 av 28 EU-länder som delar på, tar emot ungefär 75% av alla flyktingar. Och det ser faktiskt fortfarande ut så, även om Tyskland och Frankrike har sagt att de vill ha en tvingande fördelning idag, så ser det sannolikt inte så att de kan få med sig till exempel Storbritannien, som ju egentligen vill att EU ska vara med och bestämma mindre och definitivt inte vill att tjänstemän på kommissionen ska tala om hur många flyktingar som ska komma till Storbritannien. Så också en massa länder i östra Europa som visst kan de tänka sig ta ett par, tre flyktingar, men inte mycket mer än så. Så jag tycker att det ser ganska mörkt ut.
Tack så mycket, Ulrika från Budapest och Erika från Chicago i USA. Och vi ska nu börja runda av härifrån, men strax så börjar Aktuellt. Då kommer utrikesminister Margot Wallström dit. Och SVTs satsning på flyktingfrågan fortsätter sedan klockan 22 från en studio i Göteborg där det blir en stor hearing om orsaker och lösningar med gäster som har egna erfarenheter och kunskaper om flyktingarnas villkor. Vi tackar så mycket för ikväll.